Men jag förstår att man måste, alltså jag förstår det att man måste sänka lönerna. Vad fan? Riksdagen har ju inte gått med vinst på flera år. Det är väl alldeles skrämmande uppenbart att en finnig 19-åring ska inte sitta med en lön på 43 000. Det måste väl vara någon jävla rättvisa i systemet. Jag menar, jag är snart 70 år, jag borde ha 70 000 naturligtvis om man suttit där länge. Är man 35 ska man ha 35 000, är man 19 år ska man ha 19 spänn. Inte ett år, det tycker jag. Och det är rättvisa tanken. Det är rättvist, jag kan ju berätta om hur det var när jag började på 50-talet. Ja men, gärna Helge. Vi lutar oss tillbaka. Nej, Claes! Nej! Nu låter vi Helge. Nu låter vi Helge ta detta. Sedan får du i lugn och ro invända mot vad din partikamrat har att säga. Och sedan får ni komma in. Vad var det jag skulle säga? Johan. På 50-talet när jag började så hade vi 18 kronor i månaden och 25 öre extra om vi arbetade på lördagar. Och efter skatt var det bara 8 kronor. Och det räckte precis till en kopp kaffe och en dammsugare. Och det fick man leva på 2 veckor. Men fan var det inte en jävel klagade på det, det ska jag bara säga. Nej, men det är väl inte sant? Är det verkligen sant?